Rör lite på fötter. Man kan till och med skriva, det gör inget. Ska man skriva va? Passa. Den är i mugghållaren där inne. Tror du? I mugghållaren där inne. Det är bara hälla upp. Du, jag tar bra. I don't my pussy. I can't help it, you know. Bioskjuta. Tror du bara hade satt den med den liksom? Säkert uppåt så att säga.